När är en funktion för lång? Och ska man skriva ett program som en enda funktion bara för att man kan? Hej och välkommen! Idag fortsätter jag att implementera spelet Sänka skepp som en enda funktion. I förra videon blev jag klar med placering av skepp. Nu är det dags att sänka dem. Som jag nämnde förra gången så innehåller koden en del medvetna fel och brister. Dessutom är vissa delar skrivna på ett klumpigt sätt. Du hittar en länk till koden i beskrivningen. Syftet med den här övningen är att skapa ett lagom stort program att refaktorisera. Så låt oss fortsätta. Nu har det blivit dags att implementera spelmotorn. Eller spelmotor, det kanske är ta i. Spelaren och datorn kommer turas om att avlossa skott. Så därför kör vi med en evighetsloop. Vi börjar med spelaren som precis som vid placeringen av skepp kommer få ange en koordinat. Återigen så ska vi validera inmatningen och verifiera att det är korrekt. Så därför behöver vi ytterligare en evighetsloop. Precis som när spelaren placerade ut sina skepp börjar vi med att skriva ut spelplanen. Kopiera koden för spelarens spelplan. Nu kör vi den en gång till för att skriva ut datorns spelplan. För att underlätta testandet så skriver vi även ut datorns skepp. Men det ska vi självklart inte göra i den färdiga versionen. Sedan ber vi spelaren mata in en koordinat. Och den här ska vi tolka precis som vi gjorde när vi placerade en skepp. Så låt oss kopiera delar av den koden. Måste återigen verifiera att det är en giltig koordinat. Enda skillnaden här är att det är 2 tecken istället för 3. När vi har en giltig koordinat kontrollerar vi om spelaren träffat någonting. Återigen måste vi omvandla det här från text till heltal. Är det 0 på rutan som spelaren siktar på så betyder det att spelaren missade. Skriv ut det. Och sen så markerar vi den rutan med -1 som betyder att spelaren skjutit på den rutan. Och det här vill vi skriva ut. Därför ändrar vi utskriftskoden för spelplanerna. Vi kan låta en missad ruta representeras av ett litet O. Då ser spelaren vilka rutor spelaren skjutit mot. Och vi gör samma sak för att visa var datorn har skjutit och missat. Om det inte var 0 utan en 1 betyder det att vi träffat ett skepp. Så vi skriver ut det. En träff ska vi också skriva ut på spelplanen. Som ett stort X. Sedan ska vi kontrollera om vi sänkt ett skepp. Ni inser att det kan vi inte göra med den data vi har eftersom alla skepp representeras som en 1. Men om vi istället ger varje skepp ett unikt ID så kan vi kontrollera rutorna på spelplanen och finns det någon ruta som innehåller det ID:et så betyder det att skeppet inte är sänkt. Jag gör en variant, jag lägger till en vektor med skeppsidentiteter. Det är inte det smidiga sättet att göra det på, men jag har sett erfarna utvecklare göra snarlikt sätt. Då måste vi också modifiera koden när vi placerar ut skeppen. Istället för en 1 så sätta skeppets ID. Och det är också när spelaren placerar ut sina skepp. Och istället för att skriva ut en 1 på spelplanen skriver vi ut värdet i rutan vilket motsvarar skeppets ID. Nu kan vi kontrollera om vi har sänkt ett skepp. Spara undan ID:et på det skepp vi precis har träffat. Jag utgår från att skeppet är sänkt och sedan går jag igenom rad för rad och kolumn för kolumn och kontrollerar finns det någon ruta med samma ID. I så fall så har vi inte sänkt skeppet. Men har vi sänkt ett skepp, skriver ut ett meddelande.
Dessutom kan vi passa på att kontrollera om spelaren har vunnit. Enligt samma princip gå igenom hela spelplanen, kontrollera finns det någon ruta med något skepp på. I så fall har spelaren inte vunnit. Den här kontrollen är enkel, bara kolla om det finns någon ruta med ett värde större än 0. Och har spelaren vunnit, skrivit ett meddelande och gör ett break för att hoppa ur evighetsloopen och avsluta programmet. Och i annat så är vi färdiga med spelarens omgång. Så vi kör ett break för att hoppa ur den inre evighetsloopen. Här har vi ett problem. Att få olika break. Det ena ska hoppa ur den inre evighetsloopen och det andra ska hoppa ur den yttre evighetsloopen. Men eftersom båda ligger inom den inre evighetsloopen så kommer det här inte att funka. Lösningen för det är att flytta ut koden som kontrollerar vinnare. Det vill säga vi kontrollerar vinnare efter det att spelaren har gjort sin omgång. Sedan är det datorns tur. Kommer skjuta på en slumpvis vald koordinat. Här vill vi kontrollera, är det en ruta som datorn har skjutit mot innan? I så fall så kan vi försöka igen. Men är det en ruta som har ett värde större än eller lika med 0 betyder det att datorn inte har skjutit mot den rutan. Vi skriver ut vilken koordinat datorn siktar på. Vi får krångla lite för att omvandla det här till text. Sedan kontrollerar vi, är det en nolla betyder att datorn missade. Vi skriver ut det samt markerar rutan som en miss. Men var det inte en miss betyder att det var en träff. Ska vi kontrollera om vi sänkt skeppet på samma sätt som tidigare så bara kopiera den koden. Och byta ut spelplan där det behövs. Även meddelanden ska vara lite annorlunda när det är datorn som sänker spelarens skepp. Nu har vi redan tillgång till X och Y så vi behöver inte göra någon konvertering. Och nu är datorns omgång klar. Det enda som återstår nu det är att se om datorn har sänkt spelarens alla skepp. Då kan vi ta koden för att kontrollera vinnare och modifiera den. Nu kollar vi om spelaren har förlorat istället. Vilket den har om det inte finns någon ruta kvar på spelplanen med ett skepp. Och med det här alltså är spelet färdigt. Kan vi prova det? Ja, tydligen så har vi ett kompileringsfel för att ta hand om först. Prova att placera ut några skepp. Jag har skrivit båda spelplanerna uppenbart att någonting är fel. Det verkar saknas rörbit någonstans men problemet är att vi har 2 stycken for-loopar för raderna. Så genom att köra all utskrift i en enda for-loop kommer det nog se bättre ut. Kan vi prova att skjuta på ett skepp och se om vi träffar? Ja, det gjorde vi. Även datorn verkar träffa. Prova att skjuta utanför och se om vi missar. Det funkar också. Ska vi se om vi kan sänka ett skepp. Ja, det funkar också. Jag såg ett stavfel som vi fixar. Jag tror jag nöjer mig så. Programmet innehåller ett antal buggar. Om du varit uppmärksam så har du redan sett ett par stycken av dem. Men det finns fler. Men innan vi är klara så återstår det en sak. Och det är att inte skriva ut datorns skepp. Ta helt enkelt bort den koden. Oavsett hur liten och trivial ändring du gör så bör du alltid testa koden på ett eller annat sätt. Det här är typ en sån snabbfix sent fredag. Den är så enkel, den kan inte ha påverkat någonting. Men när vi kör så ser vi att utskriften blir felaktig. Så vi måste fixa det. Och det enklaste sättet det är att bara skriva ut ett mellanslag. Och en sista verifiering att det faktiskt ser okej ut nu. Så. Nu är vi nöjda. Varken komplicerat eller snyggt om jag får säga det själv. Men i alla fall programmet är redo för refaktorisering. Det får dock vänta till en annan video. Så tills dess, håll din mjukvara mjuk.